Snipey telling you how to make Swedish meatballs while we wait in queue. Go. Gör så här. Blanda störbröd och mjölk. Lag i fors, lök, ägg, salt och peppar. Yes. Rör till en jomsmet. Ja. Forma smeten till jomna köttbullar. You got it, dude. And now how do we do the mashed potatoes? Potatismos. Yes. Skala potatisen och ska i bitar. Ja. Håll av vattnet och pressa potatisen genom purépress eller mossa med en stöt direkt i kastrullen. Ja. Servera köttbullarna med potatismosten, gurkar, skuren i skivor och lingon. Klart. Klart! Oh my god. That is not a real language.